Han måste bli. Kära vänner, jag ser att Åke Jonsson är på väg in. Han kommer att komma representationsenligt, tror jag. Ni har nämligen en gammal bil som ni känner till, ni som har varit här på museet förut. Och den så tror jag ska komma med Åke Jonsson. Här kommer Åke Jonsson. Ja, Åke. Heja på honom och ge honom en riktig applåd. Vår attraktion idag. Välkommen. Hej Åke, kul att se dig här. Tack så mycket. Det är kul att komma hit. Du hittar. Strålande dag också. Fantastiskt. Och vi har väntat på dig en stund här, men nu är du på plats. Vi tänker låta dig få sitta ner i soffan. Så ska vi se vad vi kan hitta på för spektakel. Sture tänker säga några ord till er om vår verksamhet i grov, tror jag. Så vi släpper in dig nu, Sture. Ja, Sture Andersson heter jag. Inte van att prata, tillbaka, dragen och blyg och försiktig på alla vis. Det känner ni ju till, ni som har varit med i MCHK. Men det här ska jag klara av. Så hjärtligt välkomna hit allihopa till MCHK Mälardalen. Och idag är det motorhistoriska dagen. Och glöm inte att det är vår nationaldag också. Jag kommer inte att sjunga eller någonting sånt där. Men hjärtligt välkomna allihopa. Och vår hedersgäst är då den sjufaldiga svenska mästaren Åke Jonsson. Den sexfaldiga lagvärldsmästaren Åke Jonsson. Med mera amerikansk mästare, eller vad kallat under ett år. Alldeles fantastisk meritlista. Det är någonting att skryta med. Honom känner jag. Tack. Då kommer jag att följa upp med lite frågor här. Jag sitter ju bredvid Åke Jonsson, jag känner honom väl. Men ni känner honom kanske inte så väl. Vem är Åke Jonsson? Jag är en kille från Jämtland som flyttade till Västerås 1956. Och började som skridskåkare först. Och sen efteråt, eller samtidigt lite senare, började med motorcykel. Det var mycket tack vare skridskoåkandet som kanske var lite udda. Men på grund av den träning som jag genomförde i skridskoklubben så hade jag en väldigt stor nytta av det sen när jag började med motocross. Kan jag tänka mig. Många utav crossåkarna har ju alltså haft en bakgrund, någon annan idrottslig bakgrund. Det finns ju flera som har haft det likadant. Kanske inte skridskor? Nej, jag har faktiskt tävlat mot Jonny Nilsson på ett junior-SM i Eskilstuna. Varken han eller jag var nog bra på 500 meter, men jag var med på två stycken junior-SM. En gång kom jag sjua som bäst på 5000 meter. Och sen krockade de där säsongerna i varandra, så då fick man välja om man skulle åka skridsko eller om man skulle åka motorcykel. Och då blev det motorcykel. Du har naturligtvis andra intressen förutom motorcykel. Och i din ungdom höll du som sagt på med skridsko. Men hur kom du in på det här? Hur kom du i kontakt med MC egentligen? Ja, det var ju min bror som han började med
skridsko och jag hängde på och sen köpte han en gammal NV och då ville jag också ha en sån. Så jag köpte en begagnad sån också. Så att det, på den vägen var det. Jag försökte hänga med hela tiden. Och som ni märker, kära publik, så har jag många syster samtidigt. Men nu blev ni av med bakgrundsmusiken. Så nu har vi åker fantastiskt bra. Får jag bryta in lite grann? Kan Spiri komma med den här första cykeln som representerar det här som vi har hört lite grann om? Det är inte exakt åkercykel, men så där kunde det se ut på den tiden när man började på åka. Det var alltså hembyggen på olika vis. Den kommer att rullas fram här. Och det är faktiskt Spiri Anders Berglind heter han, som har kört den där en gång i tiden. Och nu finns han på museet. Det var en sån här hopplockade delar. Ja, det var ju mycket på den tiden. Vi gick ju inte köpa sig färdiga crosscyklar då, utan det kom ju precis i den vevan när jag började köra. Men sen skulle det vara pengar också för att köpa allting. Men det, så man, det mesta gjorde man själv faktiskt. Ja, den här cykeln som står här, hör ni mig nu? Men vi ser inte motorcykeln. Den här cykeln som står här nu, det är alltså en replika nästan på den som Åke Jonsson började sin karriär på. Det var ju alltså på den tiden så fick man ju köra med 26 år. De var ju väldigt klent byggda de här maskinerna, så vi fick ju bygga om dem själva. Och Åke byggde dem så gott man kunde och vi ser på den här cykeln så är det en ölskaffel. Vi hade på den tiden en gaffel istället, en liten teleskopgaffel här som så här började vi kan man säga. Sen tyckte vi att motorcykeln var för dålig på de här, så då borrade vi upp dem till några fler kubik och där var ju Åke ledande när det gällde att få bort de här skanorna. Eller hur Åke? Jag kan ju säga då, det var ju 175 kubik silverpilen som man byggde allting på de flesta. Men det räckte ju inte till för huskarna kom ju, de bästa förarna hade ju fått 63 250 kubikare. Och det där var ju jättesvårt för en annan att få tag på. För det fanns ju inte pengar till det. Men till säsongen 1963, då gjorde Raymond Petterssons bror en cylinder, gjutning, som ska ha varit gjuten i Västerås i gjuteriet vid Svartån. Och en annan kille, kompis, Seth Kvists bror som jobbar på Atlas Copco i Stockholm. Han bearbetade den där cylindern och satt i foder och det var till och med sotluckor på honom som var då så populär på fabrikscyklarna. Och den cykeln, 1963, var ett problem med att jag fick inte plats att starta i SM-tävlingarna. För att vi hade inte haft någon bana i Hammarby som hade återuppstått då. Och det blev någon sorts utbyte man hade med olika klubbar. Får din förare åka hos mig så får du åka hos mig. Så jag fick åka och chansa på tävlingar som det hette. Första tävlingen, det var tre SM-tävlingar då, 63. Första tävlingen var i Brovallen. Den tror jag inte jag fick åka. Och likadant nästa gång var jag i Kristianstad. Och den hade jag ju åkt med, bland annat Spiri var med då. Och vi åkte med Bengt Dahlberg och hans släpvagn. Och där fick jag inte heller starta. Och sista tävlingen gick i Motala. Och där var allting fullt också. Jag hade åkt lite chansa. Men då hade jag en sån tur att Sven Hagman från Göta och Lövendal var kontrollanter där. Och de lät en förare till starta. Jag var den enda där som var chansad. Och det var ju min lycka, för där kom jag trea i tävlingen.
Och i och med det så var jag nia SM, delad åttonde plats. Nummer 9 fick jag då till 1964. Och då var jag klar för SM nästa år. Och det var tack vare den där cylindern som de gjorde i ordning. Det är jag väldigt tacksam för. Jag förstår inte varför de gjorde så mycket jobb åt mig. Du sa att du körde mycket SM och så blev du bättre och bättre. Det gjorde vi naturligtvis att du fick ögonen på dig. Du fick ögonen på dig så att säga. Och du kom med i lag som inte bara var i Sverige och körde. Utan du kom in i VM-lagarna. Men Sture, så det var något annat vi ska säga under tiden. Ja, för det första så efterlyser vi föraren till den här felparkerade bilen som står framför oss här. Där ska han inte stå och hindra insynen här, så inte jag och Åke syns så bra. Utan vad har vi chauffören kvar här, så får vi be att han flyttar den här, annars får ni handgripligt bära bort den. Ja, det var en vänlig till. Ja, ni rullar, säger han. Det är Eriksson, jag får säga Andersson själv det. Ja, bra. Tack Anders för det här. Här har vi alltså sett hur cyklarna kunde se ut när de började en gång i tiden. Och vi har glidit in lite grann på det här med SM och det kommer vi tillbaks till. Men före det i turordning kan vi säga så började Åke. Han var med i den nystartade Hammarby MK som startades 1959. Utav gäng som var runt om i stan. Det fanns på olika håll. Och bland annat så var det nere på Munkgatan och på Kristiansborgsallén och lite överallt. Och då var det startat i oktober 1959 Hammarby Motorklubb. Och redan 1960 så anmälde vi ett lag för att åka i serien med det. Och då måste vi ha en uttagning. Vi hade ju ingen bana utan det blev Skälbygropen ute i Badelunda som skulle bli vår tummelplats. Och där hade vi då en uttagningstävling som jag var lagledare då och fick den äran att bestämma hur laget skulle se ut. Åh, hej! Lägg ur växeln! Ja, så där är det. Ja. Ja, låt dem hålla på. Jag vill berätta lite grann om laguttagningen. Eftersom jag var lagledare så var jag lite alenarådande, trodde jag. Det kallades in 10 stycken killar som skulle köra runt där. Och jag hade två favoriter ifrån början. Och det var Arne Eriksson och Sven-Erik Söderholm som sitter här. De var mina favoriter för de hade varit med och tävla förr. Så att vi tyckte att det var en klippa att ha i laget. Sen fick det fyllas ut med de andra nya plantorna. Jag har ropat på Marco en gång till här. Marco, Orrela, eller vad heter Marco? Nu måste jag få undan bilen. Den är felparkerad. Ja, du åker. Ja, de bär bort den. Ja. Det är inte första gången du får problem fram inför en start som de där killarna får. Nej, det har hänt många gånger att man inte kommer igång. Jag vet att du hade ju, när du kom ut och körde ut utanför så att säga SM:en, då hade du ju folk med dig. Du var ju naturligtvis inte själv. Nej. Det var i början så var Anders Berglund, Birre Berglund med och sen hade jag Curry Öberg. Curry finns inte med, han är med här idag, det vet jag. Nej, vi har pratat med honom, han kunde inte komma. Nej, tyvärr. Men Spirre han får vara dubblett idag. Men nu så ska Sture säga någonting. Ja, jag måste fortsätta på det där med Hammarby MK. Det ligger varmt om hjärtat och det är roligt att se att det är åtminstone Arne Eriksson som har ursprungsskjortan på sig som vi designade gemensamt en gång i tiden. Det var inte någon rejäl tävlingsstress. Det var köp på Gullins herrmodehus med knappar i båda armar och vidare. Men han var snygg och hängde med ett litet tag. Hur gick då den här uttagningstävlingen? Jo, jag tror att Åke Jonsson eller Roffe Lager vann det här. Men det värsta, mina favoriter, de kom ju på efterkärken. Ersa, Arne Eriksson och Sven-Erik Söderholm. Och då när vi samlas efter det så var ju de här som var lite tidigare, var före Eriksson och Söderholm.
De var ju säkra på att köra i laget. Men då säger jag, nej, jag har två ankare, de ska vara med här. Kan vi få fram de här ankarna? Åtminstone Arne Eriksson kan komma fram och ersa. Eller Svänta, du kan sitta kvar, vi kommer ner sen. Stanna kvar där ett tag så ska jag visa det. Här ska ni få se hur det såg ut på den tiden. Det här är laget, alltså 1960. Om ni nu ser på håll här så här nya skjortor. Från vänster här, Roffe Lager, tyvärr borta idag. Åke Jonsson, och det är hans cykel som han sitter på. Så där såg det ut, det var banne mig inte några fräsiga grejer direkt, men fort gick det. Sen är det då, om jag tar fel, Sven-Erik Söderholm finns här. Vinka åt publiken, Sven. Arne Eriksson som står här framme med 104 på ryggen. Vad han hade då vet jag inte. Och längst till höger här så är ju Ove Björklund Moppe, också bortgången sedan många år. Det här var alltså vårt första lag år 1960. Och då fick vi köra hemmatävling i Enköping, för vi hade ju ingen egen bana. Och Arne, kom upp här så får vi höra vad du har att säga om det. Ja, välkommen upp Arne. Och då frågar jag, kommer du ihåg att vi körde första tävlingen i Enköping till att börja med? Ja, mycket väl. Ja, vad skönt det då. Hur gick det? Hur upplevde du tävlingen? Ja, det var ju Galento som hade lite problem. Han kom inte längre än 500 meter. Ja, det får han berätta själv sen. Ja, men jag tror jag gick rätt så bra. Jag kom två i alla fall. Det var alldeles väldigt bra. Ja, Åke tror jag kom nio. Nio. Det var enda gången jag var bättre än Åke skulle jag tro. Ja, det var en heder för mig som lagledare att kunna som nybörjare komma in och få de där platserna. Hela laget slutade på fjärde plats i serien det året. Och det fick vi vara nöjda med. Så att det var en bra grej. Nu ska vi fråga Svänta, kan någon gå över med Ragge, gå över med mikrofonen till Svenne, så får han berätta hur han upplevde det där. Sen Erik Söderholm, hur upplevde du första tävlingen? Berätta lite och ha ett mikrofon nära. Ja, det var inte så lätt. När vi startade så åkte jag sån 500 meter. Och sen körde jag omkull. Sen fick jag en motorcykel i ryggen. Och förstörde skjortan. Och sen fick jag inte åka någon mer. Ja, ni hörde vad. Jag var utslagen ur serielaget för det. Ja, det var hårda tag i det där gänget. Det var många som stod och knackade på dörren. Men ja, det stämmer att du var inte med i laget på bra länge i varje fall. Men om det var skjortan, det vet jag inte. För det var inte särskilt dyr. Men vi hade väl bara köpt 5 skjortor till 5 förare. Kunde vara så kanske. Ja. Men tack för din insats i alla fall. En applåd till sen. Nu har vi kommit fram till 64. Eller har vi kommit förbi 64 i årtal, Åke? Nej, 64. Då var jag garanterad start i SM. Och första tävlingen gick i Arboga. Det var 5 tävlingar då. Första tävlingen gick i Arboga som sagt var, och Totte vann. Totte var ju Torsten Hallman alltså. Han var ju oslagbar på den tiden. Han var ju duktig att åka och dessutom hade han en fabrikscykel som gick som bara den. Han vann och Kenneth Löv tror jag var tvåa och jag var trea faktiskt. Och jag hade till det året hade jag beställt en motor, för man var, då hade ju Husqvarna kommit med fyrväxlad. Jag kunde inte köpa en hel cykel, för jag hade aldrig råd med. Jag beställde en motor och byggde in den i min silverhylsram.
med vissa förstärkningar. Andra SM-tävlingen gick i Strängnäs och där höll jag nästan på att slå Totti i sista heatet. Det var väldigt nära. Och efter tävlingen så fick jag se då att ramen var ju totalt sprucken överallt. Då bad jag min kompis vad heter han? Bengt Ahlberg, ja. Han hade vissa känningar på Huskvarna och jag sa till honom, kan inte du lägga ett ord för mig så jag får köpa en ram lite billigt. Och det var bara en vecka mellan tävlingarna till nästa SM-tävling var ju hemma på banan i Västerås. Och jag hörde ingenting, men sen kom jag hem en dag. Jag hade ju börjat i skolan också då, på tekniskt. Då sa de att jag hade ringt från Huskvarna. Jag ringde upp dem och då sa de att det var en, bara att komma ner och hämta en motorcykel. Så jag tog ledigt dagen efter och åkte ner och fick en spritt ny fabrikscykel. Det var någonting fantastiskt att uppleva. Och den där tog man hem och jag hade bara en dag på mig att stuka om den där. Jag tog min tank och mitt styre och lite diverse andra inställningar. Och sen kom de upp från Huskvarna på söndag morgon och tog upp min cykel i skogen och så fick jag en ny cylinder och ett nytt avgasrör. Och det var ett avgasrör som var jättegrovt ut, small som bara den, och jag tyckte cykeln var jättestark. Och den tävlingen vann jag. Det var början och sen gick det, nästa tävling gick på Snickarberget här, SM-tävling. Nu vann jag bägge hitterna också före Totte. Sen kom avgörandet till Vingåker. Då hade jag, om jag vann, eller om jag kom två och Totte vann, då skulle jag vinna i alla fall. Och så var det. Jag vann andra hitet och han vann första hitet. Och i och med det var jag svensk mästare 1964. Det var första gången svensk mästare. Ni som var på Vingåker, ta och vinka på och se hur många som finns kvar här. Var vi bara tre? Ja, fyra tycker jag. Ja, fyra. Ja, det var dåligt. Ja, men vi var många där nere. Det var två busslaster som gick ner. Och, eller, Totte sa lite surt efteråt. Ja, det var svårt var det väl att vinna, sa han. Men fan, åka hade ju hela Västerås till hjälp, så alltså det tyckte han var lite småkymigt. Så. Ja, men heder åt båda två i alla fall. Och totalt 7 SM vart det, va? Mm. Det är inte dåligt. Nu släpper vi SM. Nu går vi över på VM, tycker jag. Ja, då får jag kliva in emellan för att halta lite i programmet. Västerås MK som startade som Hammarby MK en gång i tiden vill hedra Åke här, och vi har Anders Hedberg som skulle kunna tänka sig att komma upp här. Är du kvar, Anders, eller har du tröttnat? Ja, är det någon på gång? Jag kommer där. Där finns Anders. Han står och letar in på sig. Är det han? Ja. Anders Hedberg representerar Västerås MK i modern tappning, före detta Hammarby MK. Blommorna får du lämna till Ulla. Det brukar alltid vara en kvinna bakom en duktig idrottsman. Ja, det ska jag göra. Men jag gör. Och här har vi årets modell på Hammarby-tröjan, eller Västerås motorklubb-tröja idag. Så att du har en nya modellen. Då är jag fräsig. Fin. Mycket fin. Lite annorlunda. Den här är kanske 40 år gammal. Jag tror jag har en sån där också kvar. Ja, kul. Tack, Anders. Tack så mycket. Tack. Sture. Jag. Du får börja på att fråga ut Åke lite om VM-tävlingarna här.
Ja, det har jag väntat på länge, förstår du. För att det var ju då som hela Västerås, hela Västmanland, hela Sverige började känna till Åke Jonsson. Då hade du inte kvar den där kunskalan när du började. Vad var din första deltävling utomlands överhuvudtaget? VM. Första VM. Ja, det var faktiskt i Finland. Ja. Just det. Jag gjorde debut 64 i VM i Hedemora. Och var trea där faktiskt. Och då ville finnarna att jag skulle åka hos dem också veckan efter. Så jag åkte med Kenneth Löf över till Finland och var tvåa i den tävlingen. Joel Robert vann. Och då ville ryssarna att jag skulle följa med till Ryssland och tävla där, för det var nästa VM-tävling. Det var i Leningrad. Och det skulle ju Kenneth Löf också göra. Tyvärr så vann, eller jag kom två ett hit och sen fick jag stopp i det andra hitet. Men det var 100 000 åskådare på den tävlingen. Det var ju någonting fantastiskt. Jag kommer inte ihåg om Anders var med då. Jo, det var det, ja. Ja, just det. Mm. Det var först här vid VM-tävlingarna. Och då åkte du i Husqvarna förstås? Ja, det var Husqvarna. Jag åkte i Husqvarna och sen samtidigt gick jag i skolan också då. Och nästa år, 65 och 66, gick lite halvdåligt sådär, för att man hade ju plugget och sen körde vi inte alla VM-tävlingar. Det var likadant med Torsten Hallman, han gick och pluggade samtidigt också. Ibland flög vi ner till tävlingarna, men det vart ju inget helt. Och man ville ju i alla fall, man visste ju inte det här med motorcyklar, hur det skulle te sig ut, om man kunde leva på det eller inte. Så man måste ju ha någon utbildning också. För det var ju ganska, ja, bräckligt alltså att leva på att köra cross ifall det skulle hända någon olycka. Men vi måste prata lite om maskinerna som alltså, du har kört på. För att det där var ju en Husqvarna det. Men så småningom så sadlade du om lite grann och direkt efter den där Husqvarnan. Jag tror vi har någon sån där borta, om det kommer någon med någon. Ja, kan vi få be bemanningen på de här cyklarna vi ska visa upp och rulla fram. Får vi be Husqvarna 250 komma först? Det var så det började. Det är inte exakt en sån cykel som du hade åkt med. Man ser vad det kan vara för någonting i alla fall. Ja, ser du vem som kommer? Jajamensan, Olle Pettersson. Hej Olle Pettersson. Hej Olle, kom upp. Hej, hej. Nu kommer upp Olle. Stå på en sväng så vi hinner. Ja, vi ska hinna ta bilder på, ja, ställ dig med maskinen, han vill ta en liten, vi måste ha för museet, förstår du. Vänd dig till publiken och vinka, får de ta en bild då. Olle, du måste säga några ord om det här, absolut. Välkommen Olle. Du får en mikrofon. Kom och sätt dig. Ja, det var kul. Förlåt? De har lurat hit dig i alla fall. Ja, det var kul att träffa dig. Ja, verkligen. Du ska veta att innan jag började slå igenom så... Du var ju några år före mig, kan man säga. Ja. Du tillhörde ju de stora där, ihop med Totte och du var ju nästan jämt två. Efter Totte. Ja, det kan man alltså säga. Och då var det faktiskt en idol för mig. Vad sa du? Då var det en idol för mig. Ja, tack. Ja, men vi åkte ihop och det hjälpte mig. Det hjälpte mig med framgaffel till exempel. Fick tag i en Norton-gaffel som vi byggde på. Det stämmer. Ja. Nej, då har vi ju kämpat ihop. Ja.
Jag vet, på den tiden då, det var motorcyklar ingenting värda. De låg på skrotarna överallt. Så man åkte ju runt här i Västmanland och plockade Norton-gafflar. Det skulle vara Norton-gaffel. Jag lyckas få fram en till dig också. Ja, det stämmer. Ja, det var smidigt på den tiden. Ja. Men när körde du din första 63? Vad hade du? Hade du inte 250 då? Jo, jag åkte nog 63 också. Men det var väl redan 61 som jag hade Husqvarna. Ja. 250 eller? Ja, precis. Det var 250 kubik då. Ja, ja, det var. Jag fick väl köpa en av 10 serietillverkade hojar då. Ja, just det. Så kommer jag ihåg det var jag. Ja, det var därför jag ville trimma upp mina grejer. Det är upp till 250 kubik som jag fick hjälp med, som jag har för. Ja, du lyckas ju väldigt bra med det. Ja, det var ju faktiskt tur, för att om inte jag fått den chansen då, det kunde jag ha tagit flera år innan jag kom fram. Ja, så är det ju. Man måste ha en liten kick och hjälp från andra sidan. Nu snor jag mikrofonen från det, Olle. Och det betyder att vi ligger på ett schema, förstår du, som det heter. Annars, ni får sitta kvar hela natten här sen. Det går bra, va? Ja, och ni också. Nu gör vi så här att vi tar nästa cykel som du körde. Vart är det, Åke? Ja, det var ju Maiko. Det var Maiko. Ja, det var det. Men jag hade ju 67, så hände det ju flera saker. Ja, bland annat så gifte jag med min fru, Ulla, då var det borta. Och sen gick jag över till 500. Känner du igen den här som skötte på? Ja, det gör jag. Ja, Christer Hammargren, lagvärldsmästare också. Jag hoppas att du inte får utslag av att hålla in Maiko, för det har du väl aldrig åkt? Nej, Välkommen, Christer. Varsågod, här får du mikrofon. Hej, Åke. Allt väl? Ja. Kul att träffa dig. Ja, det var något osett. Det ser bra ut. Ja. Ja, det är lite... Gjorde vurpa i helgen. Oj. Tränar ju fortfarande. Du vet, det behövs ju nya förare nu i Sverige. Ja, verkligen. Ja. Ja. Då. Nej, det blev Maiko sen för mig, 69. Anledningen till det var ju att jag hade ju faktiskt en bra chans i 1968 att vinna VM i 500. Jag ledde ju det ett tag. Men till tävlingen i Namur så skar min motor hela tiden. Och jag kunde inte begripa vad det var. Så vi bytte motor. Jag tror Spirri var med och bytte motor då också. Och vi hade ingen mekaniker från Husqvarna, utan det fick vi fixa med Spirre. Vi bytte motorn efter träningen på lördagen, men det blir samma sak. Och då hade vi glömt en dum grej. Det var ju att vi skruvade ur trotteln på förgasaren och drog ur trotteln och nålen hela allt. Sen stoppade vi tillbaks det när nya förgasaren satt på en annan motorn. Och felet var att jag hade fått fel nål i förgasaren. Och det där kom inte vi på förrän efteråt. Och jag begriper inte, det är ett frågetecken än idag, hur den kunde hända det. Jag hade möjligheten att vara i Namur. Det var ju en bana som gick i en park. Ja, uppe på ett citadell. På ett citadell till och med. Precis. Vi försökte ju få en tävling på Björnön, eller vi hade planer på det. Det blir ramaskri. Det gick inte bra. Det gick inte. Nej, jag kom till Maiko 69. Det är klart, den maskin var ju inte riktigt klar. Men den var ganska bra, men inte tillräckligt bra. Och 70 körde jag också. Och nej, jag tänkte, det här går inte. Jag kan inte vara kvar längre hos dem. Men då, efter VM, så var det tävlingar i USA. En serie där. Och då hade de skickat över en cykel, Maiko, till mig. Och det var första 400 de gjorde.
Det var en äldre farbror på försöksavdelningen där. Han hade kommit på den idén att han kunde göra lite längre slaglängd på honom och få upp den i 400 kubik. Och... Oj. Stolar. Akta er ni också som sitter på plaststolarna för att de kan ge med sig. Och här uppe i golvet, hål i den, ska ni veta. Det finns flera sätt. Men Sture, det är en tapper gubbe. Han har varit med länge, det vet ni. Ja, det var lyckligt det. Ja, hur som helst, när jag kom över där i USA och åkte första tävlingen, jag tyckte cykeln gick så enormt, han var så stark. Oj. Och det gick ju ganska bra, för den serien vann jag då, det var 1970. Och då, det var ju efter alla VM-tävlingar och det var, jag tror det var 10 eller 12 tävlingar. Det var ganska lång tid att vara borta från. Ja, Olle var ju också där och då kom våra fruar över till Kalifornien, både Ulla och Elvi. De här tävlingarna du har varit med på, det är mycket som precis det som har hänt här bakom för oss nu. Något liknande har du varit med alltid, hela tiden. Jag har varit inne vid dig när du har haft det på, när du stått på VM-tävlingarna. Det går inte att prata med dig, du fäster inte blicken på oss. Inte Spirre och inte Curre heller. Det är ingen som bryr sig om oss. Fast vi gärna skulle vilja snacka med dig. Hur har du känt det? Hur har det varit idag? Det har du också, Christer. Du har naturligtvis känt samma sak. Självklart. När ni har haft folk på er. Hur har ni klarat det? Pressen helt enkelt. Jag är ju smålänning, så för mig är det inga problem att ha press på mig. Det har vi i Småland hela tiden. Så det är inga problem. Ja, det låter trevligt. Men jag upptäckte det som att ni hade en fruktansvärda stressiga perioder. Ja, visst är det stressiga perioder. Men det är som, jag lyssnade en gång på, vi stod Håkan Andersson och jag, och så var det en pappa som hade en pojk där som skulle bli motocrossförare. Och då säger pappan till Håkan, då han tittar på mig men han pratar med Håkan, och så säger han där: du Håkan, hur gör man för att bli en bra motocrossförare? Ja, det är ju jävla enkelt som helst, säger Håkan. Det gäller bara bråttom. Nu körde du på Mike Åke och så småningom så var du inne och körde. Vi har faktiskt en sån maskin står här nere. Någonting som heter Kramer. Nej? Ska vi ha Yamahan först? Yamahan först, säger Sture. Vi tar den. Ja. Då kommer den framåt. Jag måste säga i alla fall, när jag körde Mike, och det var den bästa tiden på alla fabriker jag åkte. Där, vi var ett jättefint team, Adolf Weil och Willy Bauer och jag. Adolf Weil och Willy hjälpte mig väldigt mycket i början. Det ska de ha en eloge för. Det var, och till och med, jag hade ju inte så, var väl inte så bra på tyska då, men Adolf Weil, han ansträngde sig väldigt noga med att tala tyska sakta och tydligt. Och det lärde mig mycket faktiskt. Vi gör ett break här. Nu kommer en Yamaha in som du har åkt på, tror jag. Ja, samma sort. Och den som leder in den här, det är en riktig världsmästare, Håkan Andersson. Håkan Andersson, vår riktiga världsmästare. Välkommen. Välkommen. Jag var på en VM-tävling i Spanien, Håkan, när du var där. Du körde där. Och du vet, i Spanien kan man inte säga H. Det kanske du kommer ihåg. Utan man säger A. Så det blev Ankan. Ankan blev det hela tiden. Från speaker. Nej, Ankan. Ankan Andersson. De har inte H. De har, du säger A istället. Ankan Andersson. Ja, nu kommer du att prata med Åke. Du ser ut som förut. Ja, alla säger det faktiskt. Ja. Så att... Du har skött det bra. Tiden går ju. Verkligen. Men du, fan, likadan. Ja, nästan. Jag har faktiskt inte sett dig sedan 1975. Nej. Kan det stämma? Ja, det kan stämma. Men du, precis, där gick lite gråa hår. Ja, alltså. Jag har färgat. Färgat, ja. Ja, jag har inte fått några gråa nu än. Så att, ja. Men det är under kontroll så far. Jo, det vart ju Yamaha. Det vart ju för dig också. En paus där, det är ingen
innebär att de som gamla ut redan som unga. Nej, vi blir ju teamkamrater på Yamaha. Jag signerade kontrakt hösten 71 på Yamaha och sen åkte jag... Så åkte vi ihop där 72, 73, ja till och med 75 var det väl åka, va? Mm, ja, 75. Ja. Mm. Så trodde väl vi att det skulle bli en fortsättning på Yamaha, men så lade de ju ner tävlingsverksamheten Yamaha både på motocross, road racing och trail när, i samband med oljekrisen. Så att så det blir ingen fortsättning på Yamaha. Nej. Jag hade ju vunnit då Transam-serien 1972. Då vann jag ju, av 11 tävlingar vann jag 9 tävlingar. Och då kom ju Yamaha uppvakta mig. Suzuki var förresten också med där och ville att jag skulle köra för dem. Men jag skrev ju på för Yamaha, men det var ju en katastrof faktiskt. De var ju inte alls klara med sin cykel. Nej, då var de inte i början där, men det, du hade ju fått ordning på Maikon då, så det var ju en, nästan en förebild då ett år. Ja, det var en supercykel då, en, absolut. 71-72 var en jättebra. Ja, vi hade ju stora problem då i början med fjädring och allt det här, med gaffel och allt det här, men till slut så fick vi ordning på det då. Med mycket arbete. Ja, det var mycket jobb, för Japsen kunde inte göra det. Nej. De var faktiskt dåliga på mecka. Fruktansvärt dåliga på mecka, det var de faktiskt. Det var tur att man hade svenska mekaniker som skötte det vardagliga. Ja, visst. Men de fick ju jobba både Iskarin och Kuröberg som jag hade som meck då. Ja, det var väldigt tur att vi hade dem. Säkert då när vi startade Mondo Chop-föreningen 71-72. Och vi startade 73 då när Monochocken kom då, så att det var ju, det hände ju saker hela tiden egentligen, och det var egentligen konstigt att det blev världsmästare 73. Ja, det måste jag också säga, men det var ju den där stötdämparen som ställde till mycket problem, den här som låg under tanken. Det gör den inte på det där, det är ju en vanlig standard, men Yamaha hade köpt ett patent av en som heter Tilkens i Belgien. Och där låg stötdämparen under tanken och under dynan. Och det där trodde de på stenhårt i Yamaha. Men det visade sig att det gick inte att få det att fungera. Det var ju ingen på Yamaha heller som kunde. Vi hade ingenjörer med oss, men de begrep ingenting när man plockade sär och sådär. Så det var kämpigt faktiskt. Nej, det var ju väldigt hemligt då i början då när vi startade med det. Och vi var nere i Belgien där på de japanerna, hyrde en speciell bana så ingen skulle få titta på och så vidare när vi tränade och så vidare då. Och jag kommer ihåg första gången jag testade Yamaha eller Monochocken, så jag bara skakade på huvudet. Det fungerade alltid, det slog upp, studsade upp hela tiden med sadel och så vidare. Men det var ju det att det var längre fjädringsväg på den här cykeln då, så att när vi tog tider sen så åkte jag lika fort på den som den gamla cykel var. Och då förstod vi att det kanske kan bli något. Ja, och den som kom på vad som gjorde att det gick så bra, det var ju fjädringsvägen var ju längre bara. Det var ingenting hemlighet med att stötdämparen låg under tanken eller någonting sånt där. Det där kom de på Maiko 1974 73 när jag hade lämnat Maiko. Det var en mekaniker på Maiko, en ung mekaniker. Han var så klurig så han flyttade fram stötdämparna och dämpade om dämpningen i dem. Så han fick långt fjädringsväg så här. Och sen höll ju Willy Bauer på att vinna VM på det. Och det var hela hemligheten att det rördes lite längre. Så enkelt kan det vara ibland. Det var ju så att det var ingen som tänkte på det på den tiden. Det var ju när vi åkte Husqvarna så var det ju 3 gula på stötdämparna bak. Det var ju standard och det var den här lilla fjädringsvägen. Det var ju standard. Så att det var ju ingen som funderade på att man kunde förlänga slaget och man kunde åka fortare över groparna. Det är ju så idag att när ni tittar på stadionkrossen och motocross överlag så åker de ju
De hoppar ju mycket mer idag tack vare den nya fjädringen då som sväljer mycket mer än. Det gick ju inte att åka på den tiden som de gör idag. Men det är ju tack vare fjädringen. Givetvis har motorerna blivit bättre också, men helheten gör ju det att de kan åka väldigt fort och hoppa väldigt långt. Och förlåtande. Ja, och efter... Vi ska släppa in Sture lite grann, för att han hade någonting han tyckte vi skulle visa upp här. Ett gäng som fanns. Ja, hörs det här? Mycket närmare är det. Hörs det nu då? Ja. Ja, det är man inte van med såna här grejer, uppträda på det här viset. Ja, innan vi släpper de här världsstjärnorna så har jag en hälsning från en annan stjärna, Totti Hallman, som inte kan vara här på grund av invigning av någon golfbana hemma kring. Men han har skrivit en hälsning till dig, Åke. Jag läser den här så får du papper sen. Hälsningar till Åke Jonsson på Gyllene Hjulet. Hej Åke och grattis till din egen Åke Jonsson-dag på Gyllene Hjulet. Kul att klubben till slut lyckades övertala dig att komma. Jag vet att du var högst. Jag vet att du var högst upp på deras önskelista under flera år. Ja, åren går. Det är svårt att förstå att över 50 år sedan du, Staffan och jag som frågetecken stod borta i Papparill i Amerika inför den första tävlingen som vi skulle köra där 1967. För när vi plockade ut våra cyklar ur kartongen visade sig att det var rena produktionscyklar med USA-specifikationer. Utrustade med 19-toms hjul, trail framdäck. Hur kunde vi konkurrera med Robban, De Koster och Binkers på deras fabriks C-sätor? Men vi fick ändå tillräckligt med fart på hojarna och fixade till nya 21-tums hjul med crossdäck veckan efter. Jag kommer ihåg att du var en mästare i att hantera slipmaskin när vi fick trimma våra motorer. Själva på verkstad i St. Louis som vi fick låna under de här dagarna. Efter det kunde vi ge C-sätorna match. Åke, vi har haft många roliga stunder tillsammans genom åren, så det finns många historier att berätta. Själv skulle jag gärna vilja höra berätta om den fantastiska segerraden du hade i interamtävlingarna i Amerika hösten 72. Vad var segerreceptet? Käkade du taggtråd? Grattis Åke till alla dina framgångar på tävlingsbanorna och dessutom ett stort tack från Hallman Enligqvist Motor för ditt fina jobb du gjorde som Yamaha-handlare under många år. Hoppas det blir en bra dag för er alla här i Surahammar. Jag hade gärna önskat att vara med, men tyvärr är jag inbokad på andra aktiviteter. Hälsningar från Torsten Hallman. En applåd. Ja, Åke, kan du ge svar på det, de där frågorna som han hade? Det är svårt. Nej, det är bara att rulla på. Jag var i ganska bra form då, som sagt. Och skulle väl ha 71 och 72. 72 råkade jag ut från en punkterad lunga i en tävling i Belgien. Jag skulle varva en kille som hette Herman de Sout. Det låter giftigt nästan. Han vägde över på min sida så jag körde omkull och slog i lungan styret eller någonting. Så jag punkterade lungan och fick vatten i den. Och det var därför jag inte var med på VM:et 72 här i Västerås. Det var ett avbräck. Ja, vi har ju hört de här två gubbarna och vi har tackat dig, Håkan, Ankan. Tack ska du ha. Finns det en stor tidigare kanske? Jag kan hoppa in igen här. Det här med program och ordning har strulat lite grann. Redan tidigt skulle vi haft en överraskning till Åke, men det får komma nu här. Åke, du bodde ju ner på Munkgatan och det var ett Munkgatsgäng runt omkring dig där. Vi ska se om vi har några av dem där här som kan komma fram och visa sig. Nu har de stått och svettats i 45 minuter här så de kanske inte är vid liv längre. Munkgatsgänget, kan ni förflytta er? De kommer säger de. Stanna till där nere en stund. Dalla fram lite till så vi kommer med. Hallå, hallå.
Ja, det är bara ungdomar. Kommer ni ihåg adressen? Vad heter Munkgatan nummer? Munkgatan 8. Munkgatan 8. Ja, mitt i stan. Där är en brun tegelhög ligger nu som kallas Punkt. Ja, ni är välkomna upp på scenen, killar här. Och Settan får ta och presentera namnen på de här kompisarna här. Men då hade ni inte lika stort utrymme som Punkt där idag. Ni hade absolut inte, men vi körde lite på... Det är från mig, Jo. Tackar, tackar. Settan, lugna dig lite grann. Det här är ju Tompa. Tompa Berglund. Pisse Hedén. Närmare mun. Ebba. Och sen är det Roffe Widell. Närmare mun för mikron. Det var länge sedan. Nej, det var det. Och sen Arne. Och sen Jonne ifrån Norrland. Ni ska veta att den... Och sen Raymond Pettersson, den sista killen. Har jag missat någon? Ja, det är jag. Jo, en riktig överraskning ska vi säga, Åke. Du har Jon-Erik Johansson här, känner du igen den? Bakom dig. Jonny. Jonny gitarr. Ja. Jonny känner jag henne. Ja, det är lite svårt att passera. Han ska ha en extra applåd. Han har kört ner igår ifrån stugan utanför Östersund. 50,5 mil åkte han igår för att komma hit. Sen att han har bott hos mig och äter mig i huset, det får jag ta. Ja, ja, har du någonting att säga? Ja, jag ska passa på och tacka Åke för de här åren då med att man får vara med i bakgrunden och följa med i, mot världstoppen. Tidningar och överallt, motorcyklar och cykelbyte och alltihopa. Tack så mycket, Åke. Som du hörde förut så har jag ett tack och skyldig din bror och Raymonds bror. Hur de kunde offra så mycket tid på mig. Det du har tackat flera gånger tidigare, så det är okej. Tack så mycket. Här är ett härligt gäng. Det var full rulle då på Munkgatan. Ja visst, det var mycket mäckning med DKV-125 med batteritändning. Lampan lyste hela tiden. Ja, ingen laddning, ja. Vi som förgiftar Munkgatan förut. Ja. Ja, det var så här att jag hade en V125 som vi åkte på cyklarna överallt och så fort vi såg en grusgrop så var vi ner i den och snurrade. Sen det var uppe på Ginosberg någonstans. Så jag ginade över trottoarkanter och så tittade jag tillbaka så var en polisbil bakom. Oj, nej, då sa jag åt grabbarna, jag sticker iväg alltså. Och jag drog iväg som tusan. För jag hade en 250-motor i min 125a. Och jag var så skraj att de skulle se det. Ja, men de slog på sirena, då var jag tvungen att stanna. Då tog det sant det längre. Och jag bara stod där och varför körde du så fort? Varför körde du så fort, säger polisen. Jag sa ingenting. Jag var livrädd att de skulle se att jag hade en 250-motor i. Men det märkte de aldrig. Det hade jag tur. Annars kanske jag blev av med kortet. Och då får man inte köra tävling heller. På den tiden var man tvungen att köra kort för att köra cross. Vi tackar gänget som har varit uppe ifrån Munkgänget. Tack ska ni ha för att ni kommer upp till Åke. Medan de här drar sig tillbaka så här kan jag meddela att vi har fått en överraskning som inte ens vi visste av. De säger att det finns en kramer här. Åke, kommer du ihåg kramer? Kramer, ja. Det var en... Vi får se om vi kan få fram en kramer. Det var 77 tror jag. Jag åkte kramer. Ja, det var inte så lyckat. Men jag var ju på nedgång då. Men det där kramer, det var ju inte någon vartet märke som fanns. Det var en västtysk Maiko-handlare som började tillverka en cykel. Och vi hade
Rotax-motor i. Österrikisk. Ja, den där är ju modern mot den jag hade. Ja, ungefär var den sådär, ja. De påstår att du har kört den där till och med. Det kan tänkas, ja, det vet man aldrig. Nej, det vet man aldrig. Men det, du sa det var en före detta Maiko-anställd då som hoppade över upp och började. Ja, Maiko-handlare. Maiko-handlare, okej. Okay. Som började tillverka, det blev ingen större succé. Nej, nej. Dessemellan så hade jag efter 1975 så slutade ju Yamaha att göra fabrikscyklar. Då skulle jag ha något annat att åka på. Jag var faktiskt ner till Italien, till Bologna och skulle testa en cykel som hette Beta. Och det var så att jag skulle börja köra den. Jag lastade i 250 och en 400. Och lite reservdelar också. Och sen var det bara påskriften som skulle på. Det var en dam som ägde fabriken. Så vi skulle vänta på att få signad bara. Hon kommer snart, sa hon. Och jag var klar att sticka och jag ville sticka ifrån, lastat och klart. Hon kom inte, jag tror jag väntade 4 timmar. Då var jag så arg så jag släppte upp dörrarna på bilen och kastade ut alltihop och åkte därifrån. Det var betartiden nu. Jättebra. Hörde, nu tror jag vi har kommit så långt bort så vi ska titta åt det där hållet. Och där har vi ett bord som visar lite priser som du har vunnit genom tiderna. Skulle du göra något speciellt med det, Sture? Jag lånar mikrofon. Jo, det här är priser som står under det här mörka tältet här. Priser som Åke tycker har varit lite speciella för honom här och ville gärna visa upp. Och längst till höger, där är det Västmanland runt pokalen. Och då ber vi att vi får upp den på scenen. Eller framför det. Ta med dig den där och gå upp du. Ja. Får se om du känner igen han som kommer med priset, Åke. Välkommen. Får du heja på Åke och visa, bara visa upp priset här. Arvåga kille. Det är Arvåga. Är det Börje Orvik? Ja, det är Arvåga. Ja. Börje Orvik. Oj, oj, oj. Och varför han är här, det är så här att om jag nu läser upp listan på segrare i det här så känner ni igen en del här. Om jag börjar med 1951, då var Börje Andersson, fyrkanten, som stod första inteckningen. 52 Torsten Winroth, 53 Torsten Winroth. Då var de nog oroliga och bra med pokalen redan fjärde året. 54 Ove Lundell. 55 Bengt Fröbom och Bengt Dahlberg delade. 57 Sune Skogsmo. Finns Sune här? Nej, men Sune Skogsmo. 58 Roffe Teblin. 61 Åke Jonsson. 62 Åke Jonsson delade med Börje Orvik här. Och 63 så tog han priset för gott. Så det är historien om Västmanland runt på galen. Tack Börje. Nu kan du knalla ner igen. Om du vågar ta med dig priset så är det bra. Jag kan säga om den dagen när jag vann den där. Det var en 5 oktober ingick i Skultuna var målet. Där fyllde jag år och jag hade 12 rätt på tipset, stryktipset. En unik grej. Prata om en lyckodag. Och för er som inte var med förr så var det stryktips och det högsta man kunde få var 12 rätt. Så det var alltså bingo. Och sen då fyller år kaffe på morgonen eller Örby. Ja, roligt. Vi fortsätter med nästa pris. Får vi be Pankokannan förevisas här. De där. Välkommen upp, Gunilla Holmberg.
Gunilla tillsammans med sin make Stig Hornberg, det var de som donerade det här priset. Och vi tyckte det var lämpligt att Gunilla är med här och visar upp det här. Det är en fantastiskt fin kanna. Och om jag nu kommer ihåg rätt så fanns det lite baktanke med det här. För det här är inte ett vandringspris i vanlig bemärkelse. Här var det poäng i 3 tävlingar. Jag ska läsa upp hur det hade gått. Men jag tror Stig hade lite baktanke med att det här ska inte vandra för länge. Det här ska nog Åke Jonsson ha, för han var ju på gång. Så jag tror att det var en önskan och så blev det. Det glädjer oss. Och vi är mycket tacksamma Gunilla för att ni har skänkt det här priset. Och Stickan han sa det, vi måste ha en rejäl pris som lockar hit världsstjärnor. Det får inte bli någon bjutt som åker om det här. Och det hade han ju lyckats med i varje fall. Tack för det. Jag ska läsa upp lite resultat. Det var 1966 som priset satt upp. Och första tävlingen så vanns utav Jan Johansson, 2 Gunnar Johansson och 3 Åke Jonsson. Han hade ju lyckats med att locka stjärnor. 67, då var det Åkes tur att vinna. 1, 2 Janne Johansson, 3 Christer Hammargren, kommer du ihåg det? Var det nu är? Christer Hammargren, du var 3, ja. Ja, här finns du med. Och sen då 68, så vann det Åke igen. Och Christer Hammargren 2 och Janne Johansson 3. Så det var de som fightas om det där. Och det resulterade att efter 3 tävlingar hade Åke 28 poäng, Janne Johansson 27 och Christer Hammargren 17, för han var inte med första tävlingen. Tack Gunilla och även en tanke till Stig. Tack så mycket. Sen har vi ett rejält pris. Backotrofén som Göta MS satt upp. Och den som kommer upp med det här, det är Lennart Norén. Det var han som körde för Göta men var med och startade Hammarby MK en gång i tiden. Men han tävlade hela tiden för Göta. Här kan du hålla upp en. Orkar du inte med kan du ställa den på bänken. Det här är ett fantastiskt pris, alltså en kromad skiftnyckel från Backofabriken med skyltar på de som har varit med. Och här ska ni höra om legendariska förare. 1952 började Ove Lundell, Sala. 56 Bill Nilsson, Orion. 57 Ove Lundell, då var de också oroliga att det skulle försvinna. Sen 58 Sten Lundin. 59 Bill Nilsson. 1960, Roine Löv, är han här? Är Roine här? Inga Uppsala killar. 61, Lars Gustafsson, Motala. 62, Gunnar Johansson, Omerien. 63, Janne Johansson. 64, Roffe Teblin. 65, Torsten Hallman. 67, Åke Jonsson. 68, Arne Kring. 69 Uno Palm. 70 Hans Henriksson, Gävle. 71 Torbjörn Jansson och Rion. 72 Åke Jonsson, då var det andra gången. 73 Bert-Ove Wallner, en som har kört för Hammaren men körde för Gävle då. Och 75 Åke Jonsson för tredje gången. Och då bar han hem det här fina priset. Grattis till dig. Slå inte om kullen och slå sönder priset, då jävlar. Och så har vi Amerika. Har vi det någonstans? Det där. Ligger under din hand i knä. Nej. Ett pris som Åke var mycket stolt över och det ska vi vara också, vi som känner Åke. Han åkte i USA 1972 och det var en lista man tror. Jag kan inte räkna upp alla namn men ni ska få höra här. Det heter The Cycle World Trophy. Och det här var då september. 2 Åke Jonsson,
ettade Koster. Oktober, 4 Åke Jonsson. Oktober, Åke Jonsson segrade. Ja, där kommer priset. Ja, det kunde jag också säga. Och sen behöver jag inte säga det mer, utan sen var det, varsågod. Sen var det oktober flera gånger, Åke Jonsson. Jag tror han vann alltså, utav 12 tävlingar så vann han 10 tävlingar. Och det var bara Stjärnor med i det här gänget som körde. Det var så Arne Kring och Roger de Koster, Bengt Åberg, Hammargren, Bröd Läcki och så vidare och så vidare. En väldigt diger lista. Det där måste ha varit fantastiskt rush i dig på den tiden. Gratulerar till det där. Vad har du att säga om det? Ja, det är väl min största framgång faktiskt inom crossen. Det var ju när jag vann de där 9 tävlingarna på raken av 11. Och det var många amerikanare som försökte och hindra mig från att vinna, men det gick faktiskt inte då. Det gick väldigt lätt. Ja, sen tack för det här då, fina priset och så vidare. Vi ställer ner det. Vi har bevakare som håller i de här som inte försvinner. Det står ytterligare ett pris där nere som jag inte har någon som kommer upp med. Men en stor buckla som ser ut att vara ett vinnarpris. Vad är det där för någonting? Ja, det är någonting från Italien jag tog med för det kunde vara lite kuriosa. Det var en serie på 3 tävlingar. Den heter 1000-dollarskuppen, millidollarkuppen. Den där vann jag, det var väl 77 tror jag. Och jag, det var faktiskt på sista varvet, sista kurvorna som jag körde om han som vi tävlade, som slog som den där. Och det var unik på det viset. Och de hade stora fina priser där. Och framförallt, de hade banor som gick som bara den. Hade riktiga jordbanor med riktiga stup och backar. Tack Åke. Ja, vi förstår att det var en fantastisk tid. Synd att man inte kunde vara med och titta på sånt där. En högst personlig grej var att jag jobbade i Stockholm några år när du var som värst där. Mer än en gång när jag pratar med kunder eller konstruktionsfirmor och så vidare. Du är inte stockholmare, säger de. Då kan de höra på rösten konstigt nog då. Nej, så jag kommer från Västerås. Där har ni en jävla bra motorcykelåkare. Det var flera som sa, den där Jonsson, han är för jäklig. Och då blåste man upp sig givetvis och fick lov att tala om det. Vi är med i samma klubb och jag har varit lagledare över honom och lite sådär då. Så man hade chans att skryta lite grann. Det var roligt. Vi är bara på att komma till slutet på listan här. Jag förstår, många är svettiga och trötta. Hej med i bilen. Hoppas han inte fick parkeringsböter här. Ja, över till våran speaker. Tack för det. Jag har faktiskt några grejer jag skulle ta upp med dig, Åke. Och det är naturligtvis, du har ju berättat nu en massa minnen tillsammans med både Christer och de andra crossåkarna. Men du måste ju ha haft minnen även så att säga utanför tävlingen. Lite grej som så att han. Ja, just det. Och sen, vi har Svemo här. Vänta ett tag så kommer Svemo upp här också, förstår du. Men jag tänkte på det. Du åkte ju, du hade med dig Spirre och du hade med dig Kurre. Men du hade ju en familj också. Det stämmer. Och de var med dig ute och åkte hela tiden? Ja, 1900, när jag började Majko, då skaffade vi en husvagn och det var ju flera stycken som vi gjorde det, av svenskarna. Så att vi tog med familjerna ner, för att man, annars så skulle man ju åka fram och tillbaka till Sverige och det tog ju lång tid. Och mycket träningstid gick bort då. Så att vi åkte runt och kampade ihop och barnen lekte ihop. Precis. Så att ni fick en typ av sammanhållning. Ja, inom gänget så att säga. Tack vare det. Det. Mm.
I början var det ju inte så, för då stressade du ut själv tillsammans med någon. Ja, Amerika. Då, ja, antingen var det Spirre då eller Kurre som åkte där. Just det. För det mesta. Hade du några problem med, man kommer alltid att tänka på när man har med sig grejer, tullar och polismyndigheter och tillstånd för tävlingslicenser. Hur gick sånt där till då? Nej, det var ju lite krångel ibland, speciellt när man skulle in i öststaterna. Med, om man hade kanner som det hette, man hade ett papper på cykeln som var tvungen att stämplas och de var tvungna att undersöka hela bilen ibland, vad som var i dem. Det kunde ta timtal. En kané betyder ju att du skriver upp cykeln, tillbehör, verktyg, rubbet på en vis. Rubbet, ja. Och sen det ska stämplas när det, man åker in och det stämplas när det åker ut, att man tar med sig det tillbaka. Precis. Men det betyder att där var det inte alltid så jävla roligt att stå i de där ställena. Absolut inte. Det var det inte. Men det är sånt som du har glömt. Men det fick man ta. Ja, göra. Nu ska vi göra så här att vi har en representant för Svemo här, det vet jag. Får du komma upp? Ja, jag kommer ner till dig. Ja, jag med. Om du åker så går vi ner. Hej. Ja, det var Snickarberget vi såg sist på kanske. Precis. Jag är ju faktiskt på hemmaplan. Mitt namn är Thomas Avelin då. Och jag är idag ledamot i Svemo, alltså förbundsstyrelsen för motorcykel och snöskoter. Och vi vill ju också naturligtvis vara med och hylla Åke för den fantastiska karriären han haft. Han är faktiskt en av de stora inom svensk motocross. Och han nämnde Snickarberget. Det är ju faktiskt så att min hemmaförening är ju från orten. Så det är ju extra kul att vara här då i så fall. Och jag måste ju säga att vi får ju så lov att ställa oss i hyllningskören här egentligen. Om man tittar man alltså på hans lista så är den ju oerhört imponerad alltså. 3 gånger Trophy the Nation, alltså 250 lag VM på den tiden som det hette då, mästare. 3 gånger Motocross the Nation, då kan 500. Det var inget problem för Åke vilken kubik det skulle vara. Bara var 2 djur så löste det så. Så det var ju också oerhört imponerande. 7 gånger svensk mästare. Också oerhört imponerande. Och dessutom så räcker det inte med det utan han vill ju till USA också. Då. Och blir 2 gånger då, där borta, om jag nu har läst på historien rätt då. I det här fallet då. Men också då oerhört duktig tekniker som jag sett här då på hans gäng då, på Munk-gänget då. Och det tror vi också är en framgång egentligen. Alltså det räcker inte bara att vara en duktig idrottsman, du måste kunna tekniken också. Och det har också Åke då bemästrat fullt ut då. Sen är vi extra stolta naturligtvis av att han började på Husqvarna och slutade på Husqvarna, och jag förstår. Ja, det stämmer precis. Ett anrikt motorcykelmärke som faktiskt utvecklade Sverige. Och jag är övertygad om att framgången som Husqvarna ofta har åkt haft ett finger med spelet där också för att göra en sån här oerhört bra motorcykel på den tiden. Så än en gång, tack Åke för din tid här. Och du har ju dragit tillbaks nu även efter många, många år. Jag har varit kund hos Åke när han hade sin racingsport i Västerås. Ja, så vi har träffats då. Fast några år tillbaks nu så har vi då inte träffats. Vilket kul att komma idag och träffa Åke i det här fallet. Så, grattis Åke för en fantastisk karriär. Tack så mycket. Tack för det, Svemo. Och Åke och jag knallar upp på podiet igen. Sture, vad skulle vi göra nu då? Du såg listan i hand. Just det, vi ska prata lite grann om firman. Han nämnde ju det här för oss. Din karriär slutade ju inte på motorcykel, ja, och köra kanske på det viset. Men däremot så kunde man besöka dig i en butik och där du sålde motorcyklar. Ja. Det blev ju MC-handel då efter karriären var slut. Och det höll jag på med till ända till 2007 när jag sålde verksamheten. Och den låg ju ute på Hälla i Västerås. Ja. Precis. Och där är nog många av oss som har varit förbi faktiskt och tittat på lite cyklar. Ja, det tror jag. Kanske inte handlat hela tiden. Men den firman finns ju kvar. Din son där. Kom inte han in i firman och tog över det? Nej, det gjorde han. Han jobbade ihop med mig. Han jobbade ihop med mig. Ja, det gjorde han. För det kommer jag ihåg när jag träffade honom där inne.
Ja, där är vi väl, är vi i mål, Sture. Avslutningsord står det här. Kanske så många som är så trötta nu så. Ja, man ska inte plåga dem, men de smiga ut allihopa. Det är väldigt trevligt att ha det här. Jag tycker det här har varit en rätt så lyckad dag. Att det haltar lite i programmet, det får man stå ut med. Vi är inte särskilt vana, som jag sa förut. Men det här har varit en bra dag och jag får tacka er alla att ni har ställt upp här. Och sen till Olle Pettersson och Christer Hammargren och Håkan Andersson. Det blir lite fika in i museet här sen efteråt där ni kan sätta er ner ihop med Åke och prata om det som ni vill gärna prata om. Vi kommer att vara med i lugn och ro får vi hoppas. Så att det är så där. Ja, så här är det. Den här mannen, Sture Andersson, jag har hört, han är lika duktig som Åke, men han har liksom varit på fot mera och knuffa Åke kanske. Men han har gjort ett bra jobb här idag. Han har varit den ledande för den här dagen. Och det tycker jag vi är väldigt tacksamma för. Det känns jättebra och du har hållit i det här. Och sen har vi bra medhjälpare här. Och våran förening här kan nämna det att i höstas när vi hade en macka för funktionärer så var vi över 70 stycken som fick macka och kaffe här. Så ni förstår att vi har ett bra underlag med funktionärer. Och det vet ju Åke med att de runt omkring sig, det är väldigt viktigt va. Så tack alla som ställer upp och sporten lever vidare. Tack, tack. Och jag heter, man kallar mig Rostfri. Ja, men det är riktigt. Det är en härlig klubb, det ska jag tala om. Och här nu som lite avslutning och tack till Åke så får jag be Anders komma upp. Anders, kanske där kommer han. Så ska vi säga hur det här är. Har du den där? Det har du med dig, ja, vad bra. Jag, alltså Sture Andersson, har varit ordförande i föreningen i 6 år här och avgick till hösten. Och nu vill jag presentera min efterträdare här. Anders Karsjö är nyvald ordförande för den eminenta föreningen och önskar dig lycka till. Och ditt första uppdrag här, det blir att tacka Åke för den här dagen och överlämna vår present till honom. Du får gärna prata om det. Ja, då ska vi försöka avsluta här lite snyggt idag alltså. Jag tackar dig från MCHK Mälardalen här för att du har ställt upp på dina vänner också. Vi gjort det till minnesvärd och mycket trevlig dag. Så tusen tack från oss. Sen vill vi överlämna en liten present till dig här. En liten replika på första bilen som gjordes här. Så det var det Det blir som ett litet minne av den här dagen. Så vill vi gärna tacka all publik som har kommit idag och MCHKs medlemmar som har ställt upp och gjort den här dagen till den här. Tusen tack till alla. Ja, vi ska ta och göra lite reklam för Snickarberget den 29 säger Rostfri Andersson åt oss här. Så då får ni åka dit och titta på kross. Men Åke, du kommer inte att vara med där. Eller kommer du dit? Titta. Ja, det blir det nog inte. Jag har ingen cykel kvar här. Jag har inte sparat någonting. De där priserna tog han fram i en garderob faktiskt. Han hade dem inte ens stod framme tror jag riktigt. Ja, så du hade det? Ja. Men ja, än en gång. Vi tackar Åke Jonsson. Tack för att du har kommit till oss. Och lycka till i fullt. Tack för det. Hej då. Är det så här? Nej, ja, du är trygg så du tar på dig själv. Det kortet vill jag inte ha. Ja, men jag har nog inte varit trygg. Men... Vänta lite. Ja, du vet, det blir bara värre och värre allt sådana där grejer. Christer, han brukar röra till det mesta. Tänk så enkelt att vara med sådana här. De ska krångla till allt nu för tiden. Det är bättre att ta det. Hon tar den. Hon löser det. Det är bättre de här ungdomarna för det. Nej, men det vet du eller att jag kan ingenting om fotografering. Jag har bara gjort det i 45 år. Du har ju folk som sköter det. Ja, inte på glasen. Ja, delvis sa jag det. Jag kunde inte heller. Nej, du ser. Det är bra. Jag har det så. Man ser det där.
Ja, det är rätt telefon. Jag får inte visa sig. Ja, kommer igen, fan, du kristen. Då tar jag en porträtt, det som inte funkar. Och så åker jag, tycker jag inte heller. Men er får. Ja, så.